var Susanne här igen och välkomna till min YouTube-kanal. Är ni nya här? Hej, jag heter Susanne. Jag gör lite olika sorters videos, bland annat adventskalenderöppningar, hauls, även andra sorters unboxings, pysselvideos, sångvideos, testarvideos, sminkvideos, recensioner, vloggar, kanske jag sa det, mukbangs med mera. Så låter det intressant så får ni jättegärna prenumerera på min kanal så skulle jag bli jätteglad. Och det här är video nummer 2 denna tisdag. Nu är det dags för en ny rolig adventskalender-unboxing. Och i denna video så kommer jag att unboxa Lumines adventskalender. Och den här kostar 949 kronor. Jag köpte den på Kicks. Men den finns också att köpa även på bland annat Åhléns. Nu vet jag inte exakt vilka fler ställen som säljer den mer än Åhléns och Kicks på. Men ja. Det är de ställen jag vet i alla fall som den säljs på. Och jag älskar märket Lumine. De gör både bra smink och hudvård enligt mig. Och det här är en 24 dagars. Och det är andra året som jag köper den. Och de har tack och lov gjort om konceptet på utseendet på kalendern. Förut när jag hade den för 2 år sedan, då var det så här vanlig klassisk med luckor. Nu är det boxar istället, lite så här som The Board Shop bland annat har, och det tycker jag är mycket bättre. Det är lite lättare för mig att öppna. Men i vanliga fall brukar jag behöva en pincett, men då kommer jag nog förmodligen inte behöva den just i den här videon. Men om det är en sån här med luckor, då brukar jag behöva den. Så där tar jag med den i varje adventskalenderboxing-video. Och sen så har jag också en korg där jag lägger produkterna under videons gång. Och så kommer jag också i slutet av videon kommer jag göra en sammanfattning. Och betygsätta 1-5 vad jag tycker om kalendern. Och om det är någonting jag kan rekommendera till er. Eller inte. Så vi tar och börjar med videon. Och den här köpte jag igår. För då igår jag fick extra pengar speciellt för att kunna köpa då den här och en annan känd adventskalender som jag kommer om också i en annan video sen. Och det finns en sån här sleeve, vad man ska kalla det, på här, som man får dra. Så. Och sen är en sån här låda med 2 dörrar. Väldigt tjusigt. Och här är alla boxar. Så jag kommer nog få lägga dem här i knät. Mest för att det ska bli enklare för mig. Så vi tar och börjar med låda nummer 1 såklart då. Nu ska se vad ettan är någonstans då. Där är ettan. Nu ska vi se. Okej, i låda, här är låda nummer 1. I låda nummer 1 så har vi Hydrogel Mask, alltså en någon form av ansiktsmask då, i gelform. Och det här är, jag gissar på att det här är 15 ml, ja. Kommer ihåg det sen jag hade den här kalendern för 2 år sedan. Så det var lucka nummer 1. Låda nummer 2, har vi den här uppe. Den har vi här uppe, också en sån här liten låda. Jättefin design på den här. Låda nummer 2. I låda nummer 2 så har vi, ska vi se här, nattkräm. Och det är serien Nordic Bloom. Också 15 ml. Det var låda nummer 2. Låda nummer 3, den är avlång så det kanske är någon smink. Låda nummer 3. I låda nummer 3 så har vi Natural Glow Skin Tone Perfector. Jag tror att, ja det här är crème rouge, är det. Och det är 20 ml. Det var ju roligt.
nu älskar jag ju smink lite mer också. Jag gjorde inte det lika mycket när jag hade den sist. Så att, låda 4 har vi här nere. Så en liten låda. Den är väldigt lätt. I låda nummer 4. Oj, den är väldigt liten. I låda nummer 4 så har vi Lumnes Essence. 8 ml. Pytteliten. Jaja. Och som sagt, eftersom jag har haft den här en gång tidigare så vet jag att deras Essence är väldigt bra. Lucka nummer 5 ska vi ha nu. Sen liten en. Jag gissar på att det är som en kräm eller så. I ansiktet. Vi ser. Ja, dagkräm. Och det är en annan serie. Arctic Hydro Care. Också 15 ml bra. Nu har vi låda nummer 6. Den är smal. Så det är säkert någon smink. Gissa på. Ja. Fixing gel. Ja, det här är ögonbryns gel. Jag älskar att hålla på med ögonbryn. Så här. Det här tror jag inte vi fick när jag hade den här kalendern 2020 faktiskt. Så. Ska se hur mycket det är i den här då. 5 ml är det. Brow gel. Och nummer 7 ska vi ha nu. Eller låda nummer 7 då. En låda nummer 7. I låda nummer 7 så har vi deras micellärvatten. Ja. Och det är. Ska se hur mycket det är i den här då. Det måste ju stå tycker jag någonstans. Jag ser inte, men ja, jag kan inte tänka mig att det är mer än 30 ml eller någonting i den här. Jag såg inte, det stod någonstans i alla fall. Ja. Låda nummer 8 ska vi ha nu. Den har vi här uppe i hörnet här. Låda nummer 8. Den är ganska lätt. Låda nummer 8, det är en Day Fluid, jag vet inte riktigt. Ah, det är en solskyddsfaktor. Tror jag att det är. Och det är ju bra. Nordic Sea-serien. 10 ml. Jag är ganska säker på att det är en solskyddsfaktor. Ja, det är. Men det var ju bra. Jag tror inte vi fick det heller när jag hade den 2020 faktiskt. Nu ska vi låda nummer 9. Vad har vi den då? Den är också avlång. Så säkert något smink igen då. Man har typ hälften smink och hälften hudvård typ i sin tjänstkandel. Ah! En ögonskuggsprimer. Det kan vara bra att ha. Och jag gissar på att det är 5 ml, ja. Precis som den där brow gel. Så är det likadan sorts förpackning liksom. Kan vara bra att ha. Lucka nummer... eller låda nummer 10. Här har vi nummer 10. Liten en. Oj, den är väldigt liten. Och det är Aqua Serum. Serien Nordic Hydra. Pytteliten. 8 ml. Alltså serum för ansiktet då skulle jag tro. Låda nummer 11 ska vi ha nu. Vad har vi den? Där. Också en avlång. Så säkert på sminkrelaterat då. I låda nummer 11 så har vi, ska vi se här. Ja, men titta. Ögonkräm. Från serien Nordic Bloom Anti Wrinkle and Firm Moisturizing Eye Cream. Och det här är full storlek, 15 ml, för det är full storlek för en ögonkräm. Så det är alltid bra i hudvårdsrutinen. Låda nummer 12 ska vi ha nu. Låda nummer 12.
I lådan nummer 12 så har vi Cleansing Gel Scrub från serien Nordic Sea, 15 ml. Jag tror att det här är ansiktsskrubb, jag är inte säker, jag måste nog googla kanske på det. Så att man vet vart man ska använda den någonstans. Så man använder den på rätt sätt. Nu ska man ha låda nummer 13. Här är låda nummer 13. Den var väldigt lätt. Så vi är den då. I låda nummer 13 så har vi Instant Glow UV Primer. Jag vet inte exakt vad det är för sorts primer. Jag tror att det är för ansiktet, jag är inte säker. Faktiskt. Jag måste googla på det sen. Vad det är för, alltså, vad det är för del, om det är till alla ansiktet eller inte. Och sen en liten gullen. Det är lite små storlekar, men det ja, 80 ml. Då ser jag vad det luktar med. 14, ja. Nu ska vi ha låda nummer 14 nu då. Jag vill börja igen. Ja. Avlång. Det är säkert en smink. Ska vi se. Ja, det är det. För en mascara gissar jag på. Ja. Stay Volume. Long Lasting Mascara. Ja. Och i den här så är det 9 ml. Och de har väldigt många olika sorters mascara som gör olika saker med ögonfransarna. Det här är en av dem då. Låda nummer 15 ska vi ha nu. Där har vi den. Den var ganska lätt. I låda nummer 15 så har vi... Vad är det här? Det är så svårt att se. Eye gel. Ja, ah, ögongel. Okej. Okay. Det är 5 ml. Okej, okay, då ska vi ha låda nummer 16. Här har vi låda nummer 16. I låda nummer 16 så har vi... Vad är det här då? Ah, Night Elixir. Jag tror det är ett nattserum av något slag. Det är serien Nordic Ageless. En helt annan serie. 8 ml. Ja, jag tror det är någon sorts nattserum. Så då ska man använda det till hudvårdsrutinen på kvällen. Låda nummer 17 har vi här. I låda nummer 17 så har vi Nordic Sea Glow Reveal Moisturizer. Alltså någon form av kräm. 10 ml. Tror att det här är till ansiktet. Ansiktskräm. Okej, nu ska vi ha låda nummer 18. Här har vi låda nummer 18. I låda nummer 18 så har vi Instant Luminizer. Alltså en form av highlighter. Det här är nog en flytande highlighter. Eller, ja, flytande highlighter. 8 ml. Ja. Intressant. Då ska vi ha låda nummer 19. En liten en. Gissa på en kräm. Ja. Ganska lätt att få formen här. Nordic Hydra Overnight Cream. Så en sorts nattkräm av något slag. 15 ml. Ska vi ha låda nummer, nummer 20. Vi har 5 lådor kvar. Så nu är vi på slutet. I låda nummer 20 så har vi Nordic Sea Glow
Renew Night Serum. Jag hade en till Night Serum fast från en annan serie. 8 ml. Okej, okay, då ska vi ha låda nummer 21. Den är en avlång, så det är säkert något smink. I låda nummer 21 så har vi, ska vi se här. Vad här är det? Aha, det är sån här plumpande läppglans. Jag är inte så jätteförtjust i plumpande läppprodukter, men jag kommer i alla fall testa den och se vad jag tycker. Ska se hur mycket i den här då. 5 ml. Jag gillar läppglans, men jag tycker inte om när de är liksom plumpande. Nu har vi 3 lådor kvar. Nummer 22. Eller någon här. I låda nummer 22 så har vi. Oj. Ja, bra, det är dagkrämen till nattkrämen i den här Nordic Bloom-serien. 15 ml. Så det var ju bra att vi fick båda dem. Låda nummer 23, näst sista. Det är också någon kräm av något slag. Tänker på formen. Nej, det var en mask. Lumine Nordic Sea Brightening Gel Mask. Jag har inte fått en till gel mask. Ja, men i alla fall. 15 ml. Så det är antagligen till ansiktet då. Gissar jag på. Och sen så sista lådan, nummer 24. Så jag hoppas att den blir bra i den här nu. Och i låda nummer 24 så har vi Nordic Clear Oil Cocktail. Och det här är någonting till ansiktet i den här. Calming Hemp Oil Cocktail. Ja. Så det är någon form av serum gissar jag på. Men ja, får googla sen. 15 ml. Bra att det var en pump på också. Så tar vi en liten kort sammanfattning här då. Vi fick en oil cocktail. Vi fick micellärvatten. Nu ska vi se. Vi fick se hur många serum vi fick här då. Jag ska titta lite här. Tre serum fick vi. Sen fick vi en gelskrubb. Vi fick en mascara. Vi fick en ögonskuggsprimer. En ögonbrynsgel. En ögonkräm. En plumpande läppglans. En kräm rouge. En solkräm. Dag- och nattkräm i serien Nordic Bloom. En annan liten kräm i tub. En flytande highlighter. En essens. Primer, jag tror det är en ansiktsprimer. En ögongel. 2 stycken olika gelmasker. Sån här som man smetar ut på i ansiktet då. En övernattningskräm. Och sist men inte minst. En till dagkräm fast i en annan serie då. Ja, jag tycker om deras produkter. Men det enda jag kanske har att. Liksom, vad ska man säga.
kritisera är väl storleken på vissa av de här produkterna. Men annars är jag ganska nöjd med den här kalendern. Och jag kan rekommendera den till alla som gillar smink och hudvård helt enkelt. Den är ju ganska dyr då, men har ni råd så tycker jag absolut att ni ska fundera på att köpa den. I betyg så får den 4 av 5, för det är ett bra märke, så att jag får inte en full pott på grund av att vissa storlekar är lite väl små tycker jag. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon, och gjorde ni det så tryck gärna tummen upp. Kommentera något snällt här nedanför. Tack så hemskt mycket för att ni tittade, och glöm inte att sprid kärlek och inte hat. Och tryck på notisklockan här nedanför så får ni en notifikation varje gång jag lägger upp en ny video på min YouTube-kanal. Så ni inte missar något roligt och intressant. Fortsätt gärna att hålla avstånd, tvätta händerna något ofta eller ta handsprit om det är möjligt att tvätta händerna. Bär gärna munskydd om det är mycket folk, då kan det vara bra att använda det. Ni får gärna följa mig även på Instagram och TikTok. Jag skriver i beskrivningen under varje video här på YouTube vad jag heter där. Där uppdaterar jag i stort sett varje dag, och här på YouTube uppdaterar jag varje vecka. Och glöm inte heller att ni är fantastiska, underbara, fina människor som jag älskar väldigt mycket. Och jag uppskattar all kärlek och allt stöd jag får ifrån er. Det är jätteroligt när ni likar mina videos och kommenterar. Och var inte rädda för att komma fram om ni ser mig ute, om ni vill prata eller eventuellt ta en bild kanske också. De enda gången jag ser ifrån att jag kanske inte kan det är när jag har bråttom någonstans eller om jag inte mår jättebra. Men annars går det jättebra att komma fram och prata med mig. För det är bara roligt. Så syns vi som sagt då, det här blir sista videon för idag. Så vi syns på torsdag igen med en ny video. Så ha det så bra, och syns vi snart igen helt enkelt. Hej då!